Uppgift nummer 12. Figuren visar två rektanglar som har sidlängderna x cm respektive 8 minus x cm som vi ser i figuren där. Bestäm det största totalarean. Det är den som vi skulle göra. De två rektanglarna kan ha tillsammans. Area av de två är två stycken sådana. Multiplicera med x. Multiplicera med 8 minus x. Så arean är 2x, 8 minus x. Så om jag skulle göra en graf på den. Egentligen om jag skulle förenkla den så får jag 16x minus 2x upp till 2. Den här som visar till mig att jag har en maximipunkt där. Var hittar jag maximipunkt? När jag kan hitta vad heter den? Symmetrilinje. Så om jag kan hitta x här. Jag hitta x där. Alltså nollställe. Då kan jag hitta mittemellan också. Där är 2x. 8 minus x är lika med 0. Alltså nollställe. Så är 2x är lika med 0. Och sen 8 minus x är lika med 0. Så x är lika med 0. Så den här är 0. Och sen andra x är lika med 8. Alltså plus x där plus x där. Så den här är 8. Mitt emellan dem. Det måste vara. Jag ska sätta bort den här nu. 4. Så. Mitt emellan. Så min area nu. Min area är lika med 2. Multiplicerar med 4. Och sen multiplicera med 8 minus 4. Så har jag 8. Multiplicera med den här är 4. Så får jag 32 kvadratcentimeter. Man kan också naturligtvis använda den här. Första delen av PQ-formel. Så om jag har 16 minus 2x upp till 2 är lika med 0. Dividerar jag båda led med negativ 2. Så har jag x upp till 2. Minus 8. 16x där. X är lika med 0. Så ser du att p är den där. Negativ 8. Så har du x är lika med första delen av PQ-formeln. Så har jag negativ. Negativ 8. Dividerar med 2. Så får jag också x är lika med 4. Som vi har gjort där. Så det är. Det spelar ingen roll vad ni kommer att använda. Ni kommer att få 32 kvadratcentimeter som är största totala arean.